Jag heter Per Karled, jag är överläkare i kirurgi och jag har varit verksamhetschef 2010 till den sista augusti i år då det blev länskliniker. Och jag har gjort min AT och ST här. Jag heter inte så då, men motsvarande är det. Jag har ju sammanlagt jobbat 25 år i Sollefteå. Och så får min kollega presentera sig. Ingrid Lindberg heter jag. Jag är också kirurg. Jag kom från Stockholm, flyttade upp 91 för AT och har blivit kvar på grund av att jag tycker att det är ett väldigt trevligt sjukhus att jobba vid och många trevliga kollegor, och det har varit ett mycket välfungerande sjukhus under alla de här åren. Det jag kommer att säga blir naturligtvis lite grann färdigat utav att jag har varit chef här några år. Och tyvärr tycker jag att varje förändring som har skett de senare åren har varit en nackdel för Sollefteå. Jag har försökt att vara positiv från början åtminstone, det vet mina kollegor, men det har varit svårare och svårare, tyvärr. Varje förändring har också tyvärr gett försämrad ekonomi. En gemensam sjukvårdsförvaltning har gett försämrad ekonomi. Fempunktsprogrammet har gett försämrad ekonomi. Funkar den här bra, den här? Okej. Okay. Ja. Tyvärr har de förändringar som skett slagit sönder en tidigare mycket välfungerande struktur som vi hade här på vårt sjukhus. Det har gett en mängd fler chefer i landstinget, och det har också gett en hel del extra administrativ personal av olika kategorier. Och när jag började som chef så var ju inte det på det här viset, utan då hade vi vår egen sjukvårdsförvaltning. Vi hade ett möte i månaden och det var inte ens en dag utan det var en halv dag. Sen det blev en gemensam sjukvårdsförvaltning så har det varit mängder av möten, och det kan mina kollegor intyga. De har börjat skriva på tavlan att en är jag här och en är jag där. Och jag har varit suttit i bil mängder av timmar. Och det är ju inte bara jag utan det är ju alla andra chefer som har suttit på mängder av möten. Det har varit förändringar, det har varit riskanalyser, mängder av vanlig vårdpersonal har suttit på möten och jag har själv suttit på möten, och ingen av de här riskanalyserna har ju förändrat någonting, men det skulle göras för det stod så i lagen och protokollet. Men det har alltså tagit jättemycket tid ifrån det vanliga sjukvårdsarbetet. En viktig orsak till att vi blöder som landsting, det är att vi har fått skicka många patienter från oss. Sundsvall har inte klarat av att sköta och klara av sina höft- och knäproteser, utan mängder av patienter har fått skickas till andra landsting och till privatsjukhus. Och bara en sån operation kostar cirka 80 000 kronor. Dessutom har man inte klarat av att operera ryggpatienter, och de har företrädesvis då skickats till privatsjukhus till ännu högre kostnader för varje patient. En annan orsak till att landstingen tar blött är att onkologin har inte klarat ut sitt uppdrag, utan att många patienter, särskilt från Övik, har fått skickas till Umeå. Från början så ansåg man att Övik skötte sig inte. De skulle skicka alla till Sundsvall. Man gjorde förbättringar, men det visade sig att Sundsvall hade ingen möjlighet att ta emot dem. Och utan de har istället gått till Umeå, och det har kostat väldigt mycket pengar. Två konkreta saker som gör att vi blöder. Och det är stora summor jag pratar om. De här orsakerna till att vi blöder råder man inte bot på genom det förslag som nu har kommit. Förslaget att ta bort akut och planerad kirurgisk vård i Sollefteå är i princip detsamma som nedläggning av Sollefteå sjukhus, med konsekvenser för alla anställda. Och det är naturligtvis mycket tufft för Sollefteå kommun. Jag vill säga att det är värre än regementsnedläggningarna som har varit tidigare.
Jag kan säga det er här att ingen kirurg eller ortoped kommer att vara kvar i Sollefteå om det blir på det viset. Och vi kommer inte heller att flytta till Sundsvall. Sen har det nämnts tidigare om våra utbildningsläkare och det har lagts ner ett enormt arbete för att driva upp de här utbildningsläkarna. Och de är mycket eftertraktade, precis som ett sagt tidigare här. De får jobb var som helst och de kommer inte att stanna kvar här. En annan sak som jag själv kämpade för mycket under min tid som chef, det har varit att vi ska få behålla kolonkirurgin. Hittills har vi fått behålla den, men nu slutar jag ju här den sista augusti, så vi får se hur det blir i september. Men grovtarmskirurgin är en viktig sak för att behålla kirurger här. Och hade vi inte haft det här hotet att den skulle läggas ner, så hade vi haft fler kirurger här hos oss. Och detta har jag påtalat i varenda delårsrapport i flera år. På slutet, inte på slutet, för det var meningslöst. För det var nämligen så att det sållades bort när det sen presenterades sammanfattningen till politikerna. Varje gång påtalade jag, men det sorterades bort. Bertema har ju i tidningen förklarat att Socialstyrelsen har bestämt att så här ska det vara. Och så är det inte alls. Det har varit ett förslag om den här nivåstrukturen. Varje landsting bestämmer själv hur den vill göra. Men här har ju då Margareta Rudén, hon har suttit med i RCCs norrstyrelse och där bestämt att så här ska vi göra i Västernorrland. Och sen har hon varit här som högsta tjänsteman och föreslagit det då för hälso- och sjukvårdsnämnden här och för landstingsfullmäktige som har tagit beslut i den riktningen. Man kunde lika gärna ha grovtarmskirurgin här i Sollefteå som i Sundsvall. Våra resultat är inte sämre än vare sig Sundsvall eller Örnsköldsvik. I Lycksele, som är ett sjukhus av ungefär samma storlek, där har man stor kirurgi och där har man också fullbemannat. Det är viktigt att ha stor kirurgi också. Det är viktigt också nu att vi har vana med planerade operationer när vi ska göra akuta operationer. För akuta operationer är svårare än planerade. Av det här förslaget som jag har försökt att läsa så kan jag inte riktigt utläsa om det är så att man tänker ha någon form av kirurgsmottagning här eller inte. Men om man har tänkt att ha det så blir det i så fall stafettläkare. Eller om man tror att någon kirurg från Sundsvall kommer hit. Men de kommer inte komma hit utan de får ett 50% tillägg på lönen. Och vi är ju trots allt ganska bra betalda, det tycker då jag i alla fall. Och 50% till blir ungefär lika mycket som en stafettläkare. För att klara det vi klarar så behövs det då till med två stycken då på mottagningen. Två kirurger plus en halvtid urolog. Så det är ganska mycket det rör sig om. Vi såg lite statistik här förut när det gällde mottagningen i ortopedi. Och när det gäller kirurgi så ligger vi på strax under 4 000. Allmottagningen har ju också medicin och där ligger man på ungefär 4 000. Vi har under de här åren, sista åren, ökat hela tiden antagnings- och mottagningsbesök inom alla tre de här disciplinerna. Sen har man då tänkt sig att vi ska ha medicinklinik utan kirurg i närheten. Det vill jag påstå att det var, jag vet inte vad det är för någon slags medicinsk inneliggande verksamhet det är frågan om. Det är ju nämligen så här att den som ligger inne på medicin har
ofta diffusa symptom, och rätt vad det är så visar det sig att det är en kirurgisk åkomma. Man behöver en akut kirurgisk bedömning och ibland en akut kirurgisk operation. Det kommer inte att fungera om man inte har en kirurg dygnet runt här som kan stötta medicinkliniken. Jag har nämnt att kirurger och ortopeder kommer inte bli kvar. Röntgenläkare kommer inte bli kvar heller, för de kommer inte ha någonting att göra, för att vi vilar på röntgen. Det är vi som beställer undersökningen, en väldigt stor del, och röntgenläkarna vill också ha lite spännande, så att säga, man får uttrycka mig så, att syssla med. Narkosläkare kommer inte finnas kvar, det har vi redan hört. Ja, när det gäller själva akutmottagningen, om den ska vara som en mottagning utan att vara akut, då är det ju ytterligare 12 mil att åka då, för den som behöver lappas ihop. Och är det allvarlig åkomma så kan man mycket väl dö på vägen. Det finns någonting inom medicin som heter golden hour. Det betyder att man ska, om man har varit med om ett trauma, man ska inom en timme vara på en akutmottagning. Och det är klart att det vet vi att många har ju rest redan i en timme när de kommer till Sollefteå. Ska de då dra iväg ännu längre, så är det självklart att det kommer att dö folk på vägen. Ja. Ja, det tackar jag för att du påminner om tiden. Då har jag bara ett ord till att säga, och det gäller ekonomi. Allmottagningen som jag har varit chef för går alltså de första 7 månaderna på plus 1,1 miljoner. Vi har gått på plus tidigare också, och jag har fått mycket beröm för det. Ortopedavdelningen går på plus 700 miljoner de första 7 månaderna. 700 000. 700 000. Vad kunde varit 700 miljoner? Ja. Ja. Ja, Ingrid. Ja, nej, jag vill bara påminna om att det är inte så att man kan ta bort en del eller två delar och tro att resten kommer att fungera och är oförändrat, utan det faller som ett korthus, och det blir en dominoeffekt. Det ska man ha klart för sig.